Är det där verkligen din träningströja? Nej. Glömde du packa? Det är pappas jävla ansvarsområde, säger mamma. Men vet du, jag tror att du kan vara med i alla fall. Kom. KPA Pension. Pension för dig som jobbar i kommun och landsting. Gå in på kpa.se så kan du beställa en sån här.